morgon på er och välkommen till dagens vlogg. Idag så vet jag fortfarande inte vad det är för datum. Men klockan är 7:06 på morgonen. Och jag känner mig faktiskt förväntansfull pigg. Så heter det inte. Jag känner mig en otippat pigg. Alltså jag sov ju 6 timmar i natt. Och det som har hängt mig länge ut om att jag behöver lite mer än 6 timmar för att det ska kunna funka. Så jag börjar bli lite orolig för hur det ska gå idag egentligen. Jag ska ändå spela 2 matcher, sen åka direkt och jobba och sen komma hem. Jag åker iväg vid 8:35, 8:40 kommer min skjuts. Och så kommer jag hem klockan 21 ikväll och så jag vet inte hur jag ska klara mig. Jag tänker lite nocco. Nej, det blir nog bra. Nu ska jag göra lite gröt för att det är ju perfekt inför match. Inte min glamorösa frukost. Lite körsbär och gröt också, men jag tog lite sylt också. Så att så här ser lite från fruktskålen ut just nu. Jag fyller frysta körsbär och lite sylt. Men om en kvart så kommer skjutsen. Jag måste fan börja skynda mig lite. Jag vloggade igår också. Så här ligger min andra vloggkamera. Och jag har precis överfört klart alla klipp från gårdagen. Så jag vill faktiskt vara här på min gamla vloggkamera. Nu har jag bytt tillbaka till gamla kameran. Så gud, då kan det redan vara söndag. Oh. Den här veckan, alltså jag har fan ganska jobbiga dag. Eller så här, liksom på på fredag så har jag matteprov C till A-nivå. Jag hade dock en nivå nu i fredags. Eller torsdags. Och direkt pluggar jag mycket mer för jag ligger mer på E-nivå. På min lärares prov, och min lärares prov är ganska svåra. Just det här provet var dock alltså väldigt lätt. Dels av jag pluggade typ 10 timmar förra veckan. Där har jag tillbaka upp en video under själva veckan, för jag pluggade hela veckan. Nej men, det är svårt liksom för mig att få se. Jag fokuserar på E-proven än på C och A-proven. Så att det kommer inte bli så mycket plugg, alltså lika mycket plugg som förra veckan på mattedelen. Men det kommer ändå bli mycket plugg på matten. Men på onsdag så har jag engelska muntligt NP. Och så har jag svenska prov på så här. Man ska läsa en text så ska man se typ så här vilken epok det kommer ifrån. Man bara, ah, okej, det här handlar lite om så här demokrati. Liksom lite rörelse eller alla. Ja, då är det intressant. Jag har ingen aning om det där. Jag tycker att det är så jävla ointressant. Det kommer bli fett svårt. Väskan är färdigpackad på gott. Den är så jävla tunga. Så jag är med mig en stor handduk och kom på balsam och ombyte och matchkläder. Och min plan är att försöka få min familj att ta väskan efter matchen. Jag ska inga duscha och sen ska de vänta på mig och ta min väska. Men liksom, de är inte så tålmodiga. Men om mamma kommer på matchen, då kan det funka. Inte pappa. Just nu måste jag komma ihåg att ha bra skor, för jag ska fan åka vidare. Annars brukar jag bara ta tofflor, men jag måste ta liksom... Oh, bara står där! Oj då! Jag trodde jag var i god tid. Matchen, med 22:20. Nu har vi en halvtimmes rast. Så det blir lite lunch. Så, jag var lite stressad där på Coop, så jag pratade lite mer med er nu. Vi vann matchen som sagt, skitskönt. Och nu så har vi en rast innan nästa match och äta lunch, eller äta mat i alla fall. Vissa i laget, de ska bara ta lite kvar i och banan typ, men alltså jag kommer hem klockan 21 i natt. Alltså det här är liksom min lunchmiddag. Och ja, jag vill äta mycket nu vid nästa match. Så jag ska beställa chicken pad thai. Eller jag har beställt chicken pad thai här på Högdalas lilla thai-kiosk. Det blir nog skitbra. Och så har jag köpt 2 Celsius som sagt. En till nu och en till nedsättet fönstret sen. Åker till Michelle nu. Ja, perfekt. Tack så jättemycket. Gud vad snabbt det gick. Jag ska gå på Philips vlogg. Han kollar 13 sekunder sen maten klar. Eller jag väntar lite innan också, men... Oh, perfekt. Folk pratar om att man har dåligt med pengar i januari, men då är jag fan januari nu. Alltså, det är fan. Jag shoppade ju så mycket i Litauen och hemma och allt. Ja, det är liksom en tippet säger, det är nog den de frågar efter. Det är lite pizzeria förut. Men bara jag shoppade så mycket för att jag antog att jag skulle få min skatteåterbäring snart. Jag kommer typ få den i juni för jag inte hade någon jävla digital brevlåda, men det sa de inte. Så att nu har jag levt
lyxliv. Förgäves. Hoppas att mamma sponsrar den här lunchen då. Oj, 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 oj. Wow. Fan. Vill du ha burken? Okej, vi har matchen. Kolla här. Stora skavsår. Det är fruktansvärt ont. Det blir så att det är varmt och klistrigt. Fräschen har ju varit i sina dagar. Alltså jag ber till övre makt att jag inte träffar någon jag känner på resan. Mamma snälla, du filmar och lägger på YouTube. De du känner kommer se det här. Åh, herregud. Jag skyndade och fixade mig och duschade efter matchen. Vi vann, sa jag det. Vi vann med 27-16. Jag har stora skavsår mellan benen så jag kunde knappt gå för det är så ont. För att, alltså när det blir fuktigt och varmt och sen så kommer klistret som torkar och blir stenhårt. Och det bara gnids det och blir irritation. Det har hänt massa gånger förut. Det är ingen ovana, men det är lika jobbigt varje gång. Så jag kunde knappt springa. Jag sprang så bredbent typ. Och sen fick jag så skavsår på bröstet också från sportbyrån. Men nu så har jag duschat och tvättat håret. Fast det är dock jävligt trassligt. Jag har ingen hårborste eller något. Det skulle jag ha borstat innan jag gick ut. Men jag var så stressad. Pappa väntade liksom på mig. För han tog min handbollsbag. Nu får jag palla inte bara runt på den. Så jag var så stressad för att han har inte bäst att hålla modet. Så jag vill liksom skynda ut och vara snabbt honom. Så jag prioriterade liksom det för att fixa allt. Men nu väntar jag på tunnelbanan för att åka till Nacka. För att som sagt vara där och tvätta fönster. Jag köpte lite färdkost, lite härligvatten och en Nocco. Jag köpte ju två Celsius förut till lunch. Men jag glömde en av Celsius som jag drack upp. Och den ligger i min handbollsbag som min pappa har. Så att jag fick köpa min tredje energidricka för dagen. Min tur alltså är den här koffeinfri. Så att mitt hjärta kommer inte dö. Jag tänker bara pengar, pengar, pengar. Alltså jag skäms att gå runt så här. Jag ångrar mig så mycket. Jag tog det här jobbet. Idag är jag helt slut. Och så ont i kroppen. Jag är jättetrött. Okej, om det var helg imorgon också. Men nu är det fan skola imorgon. Så, alltså gud. Jag är helt förtjust. Det var sjukt ut. Jag är så blek. Jag måste verkligen fixa. Det var en dag som jag kom hem. I alla fall, klockan är nu 19.25. Och jag är klar. Det blev 3,5 timme. Istället för 4. Vilket var jävligt skönt för att jag... Eller 3 timmar och 20 minuter blev det. För jag var så himla trött. Och de skulle ha gäster och så. Så jävla... Trevlig familj, alltså jättesnälla verkligen. Ja, allt gick bra. Hon var supernöjd, mamma. Hon bara, gud så himla fia, vad gör jag? Tack, tack. Det var jättekul, hon var verkligen så trevlig. Så nu så ska jag ta bussen hem. Jag har alltså inte heller ätit mat på 8,5 timme. Perfekt. Kanske därför är jag så fucking låg. En Nocco hjälper inte, eller det hjälper för fan, men I need more. Nu ser jag min balkong och jag är så himla glad för det. Jag är så fucking kissnödig. Och så... Slut. Gud, vad är ens klockan? Är den? Jag gissar på 20.42. Fan, jag tänkte säga 20.30 först, men jag ändrade mig. Nu är det prick 20.30. Så, jag är verkligen helt slut. Nu är det sådana här helger där man verkligen gör saker. Men det var jag i fredags. Chillade jag bara. Jag tror... Jag kommer inte ihåg. Jag vloggade inte då i alla fall, så jag kan inte gjort någonting kul. Men... Alltså verkligen heller där jag gör saker från när jag slutar på fredagen till jag går lägger på söndagen. Jag börjar saker hela tiden. Först är jag med några saker, jag träffar några andra. Och så gör jag det. Alltså sådana här helger hade jag varje helg i 9:an och 8:an typ. Mest 9:an. Alltså hur orkade jag? Alltså jag vet, alltså en dag, då var det så här. Jag kan faktiskt ihåg att det var 2 maj. För det var när guldtuben var. Åh gud, vad fan var det. Jag hade inte tandställning. Ja, men då var det i 8:an. Alltså det var helt sjukt. Jag vaknade upp hos min kompis Vilda. Sen så åkte jag iväg och åt brunch med min skål. Sen mötte jag upp min andra kompis och gick på någon dagskonsert. Och mötte upp ett helt annat gäng och gick på guldtuben och så kollade på typ. Och sen så åkte jag hem och så sleepover med dem. Det var helt sjukt. Jag var typ inte ens trött. Och alltså nu ser jag helt förstörd efter när jag redan varit så jävla kul. Jag går dagen var skitkul. I klassen och... 3 raka vinster nu. Sa jag det förresten, vi vann alla 3 matcher i helgen. Så nu är vi vidare i nästa steg i slutspelet. Dock så typ tror jag att jag upptagit den helgen, om jag ska vara ärlig. Som nästa steg är, och det kommer inte uppskattas. Aha, men gud, jag är inte ens upptagit den helgen. Jag har bara en p på fredagen, annars så har jag typ inga planer den helgen. Åh ja, nu tänker jag att jag avsnar vloggen. Kanske inte mest händelser i idag, men jag tycker att det är kul att vlogga. Jag hoppas att ni tycker om den här videon också. Hoppas att jag har en bra helg. Jag kommer att vlogga igen på torsdag. Då ska jag på VIP. VIP-dag på Gröna Lund. Det kommer bli skitkul. Hoppas jag har vin i alla fall. Gilla om ni gäspade samtidigt som mig. Så hörs nästa. Bye bye.
puss.